Välkomna då till uppdrag 5 av Operation Gettysburg, den brutna pilen. Kremlin är smått upprörda. Under dagen så har de hotat med både det ena och det andra efter anfallet mot Daltrik, men hittills inte genomfört något av det. Som alltid innehåller deras propaganda en stor del dubbelmoral och projicering. Putins lilla nickedocka Erdogan har också yttrat sig negativt över att försvarsalliansen han tillhör försvarar hans norra gräns, men ingen bryr sig. Vi har också haft turen att vädret har klarat upp. Det är fortfarande flera dagar moln över fronten, men ingen regn eller dimma. Vad vi dock bryr oss om är det faktum att fienden haft total radiotystnad längs Engurifloden. Ryska armén är dessbättre lite före förutsägbart vid såna här tillfällen, och något sådant innebär garanterat ett anfall. Vår underrättelsetjänst har baserat på det här tillsammans med fjärrspaning beräknat att det är 67% chans att fienden avser att korsa floden om ungefär en halvtimme via pontonbroar. Det handlar om totalt två styrkor, ett kompani T-90 från Longstreet, vänsterflank, och ett kompani T-72 från Ewell, högerflank. Vi har styrkor i position, men dessa riskerar att bli nedkämpade om de dras in i strid mot överlägsna stridsvagnsenheter. Dessa styrkor har tillgång till en pluton taktisk luftvärn vardera, allt enligt den sovjetiska handboken för övergång av flod med stridsvagnar. Totalt handlar det om upp till 32 stridsvagnar och 8 luftkanonvagnar. Allt tillgängligt flyg, undantaget Uzi som kommer flyga patrull vid gränsen, skickas upp för omedelbart attackuppdrag. Ert mål är att slå ut fiendens tät innan den lyckas orsaka för stora förluster på våra egna styrkor. Egna styrkor befinner sig i området, så var noga med vad ni skjuter på. En sak till. Vi har fått batteriet med robot 103 Patriot på plats, men vi förväntar oss att fienden kommer att ha 4 ballistiska robotar av typ Iskander mot oss för att täcka övergången. Förlita er främst på Uzi och lokalt luftvärn för skydd mot jaktplan. Uppdrag för Enfield är således att alla stridsgrupper som täcker den Guri-floden har begärt omedelbart luftunderstöd med tanke på vad som är på väg mot dem. Enfields A10 och Sur 5 har fått i uppdrag att anfalla fiendens stridsgrupp Longstreet. Den avancerar längs med vänster flank och beräknas nå från runt 17.00. Ert uppdrag är att slå ut så många stridsvagnar som möjligt. Ni rekommenderas att inleda ett anfall mot fiendens luftkanonvagnar som finns utspridda för att täcka övergången för att ge fri lejd för framtida anfall. Fienden börjar sitt anfall från andra sidan floden. Deras utgångsläge är känt och kommer vara brytpunkt 2. Brytpunkt 3 är bron. Brytpunkt 4 är deras bedömda mål. Spana efter fienden längs med dessa brytpunkter. Dessvärre finns ingen forward air controller eller JTAC tillgänglig för att leda in dem. Rysk taktik kan dock ibland medge eskort av helikoptrar, så närvaron av helikoptrar innebär därför ett fientligt trupp. Stridsgrupp Sherman finns på vår sida av floden tillsammans med en pluton ur stridsgrupp Grant. De är baserade nära skogsområden, skjut inte på egna styrkor. Och som ni ser, det blir en väldigt kort flygning för Enfield. Speciellt långt bort ska ni inte. Uppdrag 5 för Springfield är morgonens flygning misslyckades Enfield med att slå ut fiendens landstigningsfartyg, ledningsfordon och artilleri i Okamshira på grund av tät luftvärnseld. Detta ledde också till förlusten av 4 georgiska helikoptrar och vi skickar in vår tunga attack för att slutföra jobbet. Springfield 1 kommer starta från Farp Bravo, beväpnade med robot 05. Då måltavlorna inte rör på sig har vi bestämt att ett äldre vapen med större sprängkraft är önskvärt för att slå ut målen. Det primära målen för Viggenplanen är fartygen. Springfield 2 kommer starta från Kutaisi och fokusera på markbaserade måltavlor som artilleri och ledningsfordon. När målen i Okamshira är utslagna ska Springfield hjälpa Enfield eller Chevy beroende på behov. Och vårt målområde ligger ju som då i Okamshira. Det är tur att vi har ett sådant fint flygplan som kan laddas om av 10 värnpliktiga. Kör vi 2-1 Comtrax 2-5-0.
Fulret och Weaver, hur ser mina kontrollytor ut? De ser bra ut och Weaver är klar för start. Uppfattat, Moses, hur ser det ut för dig? Vad var CV3s egna sekvens? Jag glömde det. Moses är redo. Fulret taxar, vi kommer att köra på kolonn här så inga rotostart eller något sånt. Vi har lite för lite utrymme för det. Springfield 1-1 airborne. We were airborne. Moses airborne. Jag kommer bibehålla full fart tills dess att jag slutfört svängen och ligger på en stadig kurs längs med kusten. Du har visuellt. Gå mot närmaste båten. Springfield 2, ta bana 07, kommer upp. Jag tror det, det ser ut som att han kör. Förlåt, fel kanal. Shooter Green, robot 2 närmast fartyget. Han som har bra mål vid uppgång 4 så får de gärna ropa ut dem, för att jag ser dem fan inte ett skit att skjuta på förutom två båtar. Om du ser precis ovanför båtarna så borde finnas åtminstone en artillerigruppering norr vid stranden norr om båtarna. Jag ska se om jag kan få syn på dem åt dig. Sen så har du radiomasten, stor befälställning där. Så radiomasten är rätt svår att missa om du vill ha ett stort synligt mål för bomber och motsvarande.
Shuri går in mot artilleriförläggning Aken. Shooter, har du någonsin haft riktiga, alltså stridspiloter som har flygit med i 37? Nej, men jag vill minnas att Nosig har några. Vad sa du? Jag vill minnas att Nosig har några. Nosig, vad är det? Annan liknande grupp. Du rör sig ut på Akan, rör sig härifrån med all fart i hela världen. Vill inte bli kvar här. Överväg om vi inte ska byta till Tung Maverick istället. Kanske få lite mer träffar i fartygen på det viset. Springfield 2 går in för anfall. Bra träff. Ja, ett sänkt. Anfaller ni ovanifrån gör ni mer skada. Den Nacky Traffic Shooter 1-1 av banan. Mission till... Den Nacky Traffic Shooter tar banan. Nacky Traffic Shooter Airborne. Shooter på väg in mot och kapsera med robotstorm. Jag kanske kan ta den bak lite. Vision till Skader. Ja, shoot. Jag går över till vanliga bomber. Jag tror de där klusterhistorierna är någon form av lättare. Jag har släppt mitt på ett pansarbord och ändå inte ett skit. Det är uppfattat. Jag byter nog till bromsade jag. Shooter rifle. Johansson, du måste byta radiokanal till 3. Shooter rifle. 30.
fel radiokanal. Shoot a rifle. Shooter, rifle times 4, baka fartyget, vi får se hur det här går då. Du rapporterar aktivt fartyget satt i brand. Okänt om det fortfarande sitter aktivt. Jag går nära och försöker dra lite eld och ser om de fortfarande är stridsvilliga där nere. Springfield 1-1, det kan kvittera fartygen i Okamshira är utslagna. Jag säger det, fartygen i Okamshira är utslagna, har bevittnat sekundära explosioner ombord på ett av dem. Kan du upprepa? Shooter, vet du vad optimala antalet är för något? 041 38090. Repetera. Vad är optimala anfallsvinkeln när man landar? Jag hade uppfattat det jag testade. Den som man inte kraschar med. Gå dit och se till stansekunden när du släpper. Jag sa att den man inte kraschar med. Ja, men hur många grader är det? Alltså, jag tror det blir fel. Det stämmer inte riktigt. Du frågar verkligen fel person. Okej. Du sätter en dutt på kartan. Kvittas, ge mig en sekund och strömmer planen.